God morgon, klockan är 10:30. Det är den 22 september, tisdag, och vi ska åka till Apana idag. Woo! Är det torsdag? Det är torsdag idag. Vi ska i alla fall åka och kolla på apor som är typ på fria. Så där, nu har vi parkerat bilen. Och nu ska vi gå till parken där vi kommer att få träffa på apor. Så vi är jättetaggade. Någon stämpel nu först, va? Ja, vi ska... Jag tror att vi ska få en stämpel så att vi kan gå ut och äta våra matlådor sen. Ja, just det. Och... ja. Vad ska du äta idag? Jag kommer att äta köttfärs och ris till lunch. Sedan kyckling och ris till kvällsmat. Mm. Och... ja, som vanligt så har jag broccoli till det. Rå denna gången ska jag testa, vi får se hur det går. Men, ja. Ja, jag ska också äta kyckling och ris. Ingen köttfärs. Nej. Gillar lyxa till det lite. Idag gör jag det. Så, nu ska vi snart gå in. Första två aporna har vi redan hittat. De leker med varandra. Tredje apen. Julmat? Nej, sluta. Är den tillräckligt stor för våran jul? Lägg av. Den är jättesöt. Ja, det var den. Tror du att den har ägg? Jag vet inte. Jag tror inte det. Det precis. Det var en äldre dam som hade exakt likadana skor som mig, fast vit. Alltså de här. What are those? Det är väldigt, väldigt mäktigt. Det är nästan att jag ville ta en bild med henne. Skorna. Fruktansvärt söt. Den apan med i och för sig. Nu är vi på väg till bilen, så det är en ganska lång bit att gå, så vi ska gå en bit. Hämta matlådorna, för de glömde vi innan. Sen ska vi äta lite. Vad tycker du om det hittills? Det är så roligt här. Det är jättekul. Det är så mycket djur och det är så mycket att kolla på. Jag älskar att de går fritt också. Det är väldigt, väldigt många olika sorters djur. Vi förväntade oss bara apor, men det finns jättemycket. Det är så stort också. Det är väldigt stort. Det är som att gå runt i en skog nästan. Och de har verkligen härmat naturen, kan man säga. Ja. Vilket är väldigt, väldigt kul. Vi är inne i ett riktigt bo. Där de faktiskt stänger dörrarna. Mm.
aldrig sett någon chilla så mycket på livet som den här apan. Mäktigt. Nu är det dags för oss att åka hem. Just det, är det. Det har varit en väldigt lyckad dag. Eller hur, William? Ja. Har det varit kul? Vilket var bäst? Vad var som bäst? Det var när de öppnade kompaxlarna och grejer. Man kunde typ röra dem här. Det var kul. Så, vi hoppas att ni gillar den här videon. Och så ses vi nästa. Hej då. Hej då.